tar vi to som helseverste, så vet vi at helseverste en fyretreid under en velvirkende, velfyrre samfunn. Såleis at vi som byggva her kunne ha en tryggleika at vi okkur avfatt, så vil det tise hånd om okkur. Vi setter okkur tog i samband vi helsemyndleikane og spurte hvordan kan en gáva komme flest til nytte. Samstundet skulle det være en gáva, og det ikke være rom for innanfor verande futsarkarmar. Svære vi finke var at det var ønsken ive at dette skulle være en MR-skanner. Jeg halte det helt fantastisk. Det sånne mølelegger som knappt vil åpne på Heso. Ting som man ikke kunne gjøre, ting som man kanske lösa på annan måte. Nu kan man lösa bättre shortare och effektivare. Och inte minst här att sjunglingar vid hästen skannaren kunde släppa från affärer av landet till kanningar vid sån här stor havfält MR-skannaren. Vi kommer att spärra pengar och åtlandskontoen, det vill säga landet spärra pengar på detta. Det är inte första för att tryggingen visar samhällsliga arbete och hämta hot. Jag var så häppen som landslagskvinna för en 12 år sedan. Att ta emot det senaste störfingna gåvorna som eisne var en skannare och som ivalest man har varit tant för sig. Det är det som vi fick oss senast i 2000 då vi började skannaren. Det som är här nu så sitter det större månader för att när jag tar 20 miljoner och det kan kosta det också bara utköpt det att det är ordentligt stort så det är otroligt att tekniken är för en ny pris till det. Så det är ordentligt stort att få. Vi gläder oss. Jag fick ordentligt chock om morgonen klockan 8 där jag fick gå bojna. Vad det? Ja, så nett. Jag hade att lära ta ut vid. Och så jag är på att det först och främst patienter som tar snurr och vi så talen vill kunna göra något bättre kan och kunna det. Så att det är ordentligt en sak kvar vi tar bara vinnare så som jag syns på att. Du kör när det var sakna de gamla skannaren det kom. Nej, det var så läppors för att det var glädjligt att få något skannare. Kan vi inte skannaren med en kort skräll eller? Han var skickor shelter och jag vet inte hur ska jag drömma men han var skickor shelter. Det gör man allt, man har alltid sälja det kommer till Östeuropa eller? Och så ett Afrika tar så jag vet inte ordentligt vad det är som för. Man kan inte ha två skannare korrande. Nej. Och då man börjar hin och så tror man inte så jag bullet inte just ner mer. Det kvaliteten är så otroligt stor.